Nu ska vi titta på andelen. Och med andelen så brukar man diskutera vad en sak är i förhållande till det hela eller det totala. Så för att beskriva andelen så tar man delen som man har och dividerar med det hela. Och andelen brukar man sedan förklara antingen ett bråk, decimaltal eller procent, men oftast så beskriver man det i procent. Och ett exempel, det är att vi har en klass med 20 elever och 8 av eleverna bor i lägenhet och resterande bor i hus. Och då vill vi veta hur stor andel av eleverna bor i lägenhet. Så då behöver vi veta vad är delen och vad är det hela. Så delen, det är 8 elever bor i lägenhet. Så då har vi det, 8 elever. Och sen det hela, det är hur många elever totalt har vi? Och det är ju 20. Så 20 elever. Och för att kolla andelen av eleverna som bor i lägenhet, då tittar vi på delen som är 8 dividerat med det hela som är 20. Och så här kan man beskriva andelen. Om man vill skriva i decimaltal, då kan man skriva det som 0,4 och i procent så skriver man det som 40%. Så 40% av eleverna i klassen bor i lägenhet.